Vilket område rekommenderar ni för mycket godis? Nere vid polisstationen, det området där. Lackgatan och där. Yep. Vad ska du klä ut dig till på tisdag? Jag minns inte. Skulle du bara pumpa? Ja, pumpa. Pumpa? Får man mycket godis då, tror du? Ja. Spiderman. Spiderman. Coolt. Får man mycket godis? Ja, det är klart. Och pappa, vad ska du kluta till? Jag tror jag hoppar över det i år. Jag får vara hemma och vakta huset och bjuda på godis. Mycket bra. Hur ska du fira Halloween? Jag ska fira den i Polen. Men du, hur mycket kommer du sakna hör nu när du är borta några dagar? Jättemycket. Ja. Hur bearbetar man den? Det är traumat. Man får vara extra mycket här sen när man kommer tillbaka. Smart. Vad mycket folk ni har. Jätteroligt. Shit, pomfrit. Kul. Och massor med glada barn. Mm. Och massor med godis. Rabatter hos i butikerna. Ja, 20%. Och alla är glada. Alla är jätteglada. Vad fint det blir. Tack. Vad ska det bli? Ja, jag vet inte. En grön pump. Ja. Ja. Vi tyckte det var lite äckligt att ni hade lagt ett öga på den. Aha, okej. Okay. Men till nästa gång jag så... Jag är faktiskt vegetarian. Oh, jag har ju vegetarianska... Har du inga vegetarianska ögon? Nej, jag får ta något annat nästa gång. Nej, den var mycket fin. Den var det, var bra. Mycket god. Vanligtvis så står du inte här, du står på... Sweets on the streets. Jag har en liten vagn. Och den är så fin. En liten turkos vagn. Den är så fin. Tack. Och du har lovat att du ska säga till mig när du är ute och kör så jag får komma. Ja. Och... Så får alla komma och följa med, ja, och se vad vi gör. Ja, för ni bor ju här. Ja, vi bor utanför Julapp. Men du har varit fullbokad hela sommaren. Hela sommaren har varit fullt. Och nu ska ni lyssna. För Marie, hon såg upp sig efter 16 år på IKEA för att följa sin dröm. Och det tycker vi är inspirerande och därför kommer vi göra ett längre reportage om Marie och hennes fantastiska mod. Välkommen till Billingska bokhandeln. Jag menar Rysliga bokhandeln. Jag heter Lea. Och hon heter Freja. Nej men kära någon. Och Teja. Glöm inte bort Teja. Har ni en kompis som heter Teja också? Ja. Nej. Vi alla går i samma klass. Nej. Stackars jo. Lärare. Säger hon ofta fel? Ja. Ja. Jättegod ost. Men vampyrer, äter de ost? Ibland gör de. Fin smak kan de göra. Okej. Har du någonting bakom disken om du skulle krisa? Där bak. Längst bakom. Okej. Men vad serveras då? Det är det vanliga. Det är blod. Jag älskar ansiktsmålning och allt med det att göra. Ja, du är ju superduktig på det. Tack så jättemycket. Jag heter Ella Davik och jag finns tillgänglig som ansiktsmålare på kalas. Och hon är jätteduktig. Hur kan man nå dig då? 0760 95 50 60. Det är sommarnål. Och du målar vad? Lite allt möjligt. Så allt från halloweensminkningar till prinsessor till... ja, om man själv vill. Men har ni godis hemma? Ja. Självklart. Och vilka dagar har ni öppet för det? Ja, det är tisdag nu när det är Halloween så har vi det. Ja, men folk har lite olika idéer. Ja, det har de. Tisdag. Ja. Och din adress är? Apoteksgatan. Nummer? 3. Apoteksgatan 3 på tisdag. Peter har laddat. Jajamän. Ah!